Här presenteras tre olika karttjänster. Den första visar vindar, havströmmar, koldioxid och monoxidutsläpp samt partiklar i luften. Under menyn kan vi kombinera strömmarna med andra typer av data, som till exempel temperatur. Vindarna kan visas på ytan, men man kan också välja olika höjder. Höjden väljs enligt lufttryck. Havströmmar visas här, och vi kan också kombinera med vågor och temperatur. Här kan vi se utsläpp, kolmonoxid, dioxid, svaveloxid. Och till sist ser vi partiklar i luften. Här kan vi läsa om metoder och varifrån datat hämtas. Den andra tjänsten visar koldioxidutsläpp under olika år. Vi kan alltså välja tiden på axeln nederst på sidan. Vi ser hela världens utsläpp. Och vi kan välja ett land i taget för att se det landets andel av totala mängden. Och tredje av karttjänsterna handlar om polarisen. Här kan vi också välja årtal och månad. Om någon av karttjänsterna inte fungerar i den förvalda browsern, prova då med en annan.